Ja. Och sen tänkte jag höra, för jag tyckte det var intressant det här med interaktiviteten. Mm. Att det är liksom en tvivl. Min föreläsning handlar först och främst om en utställning som var på Tekniska museet som heter Game On. En utställning som var väldigt populär och framgångsrik på många sätt. Där man ställde ut en väldig massa spel som besökarna kunde spela helt enkelt. Och vad jag och mina kollegor Linne Eklund och Patrik Prax har gjort är att vi har intervjuat folk som jobbade i den här utställningen för att på något sätt ta reda på deras erfarenheter och vad de tycker det fanns för möjligheter och vilka svårigheter som fanns i den här utställningen. Och det som kommer fram där är ju att det är ganska svårt att förena den här typen av utställning där man har en väldig massa spel som man tillgängliggör för spelare, för besökare, samtidigt som man på något sätt ska uppfylla någon sorts pedagogiskt uppdrag som museet har. Där man kanske vill åskådliggöra spelhistorien eller man kanske vill problematisera och reflektera kring spel och spelkultur. Det här seminariet handlar ju om hur man använder speldesign och spelteknologi för att levandegöra historiska platser. Och du pratade i din föreläsning om interaktivitet, att det kan vara ett problem pedagogiskt sett. Hur tänker du kring det? Jo, men det stämmer. Alltså, ett datorspel kräver ju ofta väldigt hög koncentration, full uppmärksamhet, att man är snabb i fingrarna och så vidare. Och då är det inte som att man kan fokusera särskilt mycket på till exempel spelets representationella yta till exempel. Om man får en fråga som handlar om hur gestaltas kvinnor till exempel i det här spelet? När man spelar spelet så har man inte så mycket, så hinner man inte tänka på hur figurerna ser ut i spelet, utan om man spelar Street Fighter till exempel så vill man ju besegra sin motståndare. Det är det som man har för ögonen då. Så att jag tror att man måste pedagogiskt organisera det där så att man i så fall kanske får titta på ett spel till exempel, snarare än att man just måste gå in och spela spelet och vara interaktiv i spelet.